Guldet fortsätter lyfta samtidigt som dollarn faller. Ytterligare varsel och rapport från kinesiska elbilstillverkare. Och så summeras 100 dagar av uppgång i Börsfrukost. Varmt välkomna. Det är tisdag den 2 september, bredvid mig Gabriel Mellqvist och vi har lugna marknader idag men ganska så anmärkningsvärda rörelser i guldet. Får vi säga, handlas upp till över 3 500 dollar per uns. Rekordnivåer förstås intressant i en makrovecka. Dels var USA stängt igår. Dels så ser vi fram emot mycket laddad makrokalender och potentiella räntesänkningar i USA i september. Något som bäddar för fortsatta uppgångar i guld. Stark resa för guldet som vi ser där och jobbrapporten värd att hålla koll på fredag eftermiddag 13:30. Ännu ett varselbesked från Sverige idag också. Electrolux Professional denna gång. Ja, följer besked från Scania igår som säger upp människor, inte inom tillverkning men bland annat HR och service. Båda är beklagliga förstås, båda intressanta konjunktursignaler tycker jag. Electrolux Professional som levererar till restaurangnäringen. Kom ihåg att upplevelseindustrin varit ganska motståndskraftig i den här tuffa konjunkturen. Industrilastbilar också, även om vi sett mjuka konjunktursignaler från Scania förut. Så ja, två intressanta beklagliga signaler. Ja, på tal om andra fordon på annat håll, det har ju lugnat ner sig lite med rapporter både i Sverige och internationellt. Men vi inväntar ju rapport från elbilstillverkaren NIO, eller hur? Ja, noterad i New York, rapporterar innan öppning där. Det här är en aktie som faktiskt gått väldigt starkt i år om man ser till uppgången 46%. Däremot är det ju en aktie som packade upp fullständigt efter håsen 2021. Gick från $60 till $6. Nya lanseringar och prissänkningar är väl intressanta för det här bolaget. Man har en ny SUV, en lågprisvariant i Kina som konkurrerar med Teslas större modeller. Så ja, spännande att se. Vi fick ju en elbilsrapport i form av BYD igår där just prispress var en bromsande faktor. Apropå det och Tesla så har man stött på problem i Indien där rapporterar Bloomberg. Ett svagt mottagande av Tesla-bilar alltså, och det ska delvis i alla fall bero på höga priser som effekt av tullarna, skriver Bloomberg då. Ja, två tecken i tiden. Tullar drar upp priser för Indien har haft problem med relationerna med Trump och förstås prispress. Kina har ju konkurrerat sönder elbilsmarknaden. Kinesiska bolagen verkar inte heller göra vinster, men det här är väldigt allvarsamt för alla, eller i alla fall väldigt många elbilstillverkare. Vidare har vi fått en spelnyhet i form av att spel från leverantörerna Evolution och Pragmatic Play inte längre finns tillgängliga för användare av sajten stake.us. Gabriel, berätta mer. Ja, men där följer ju ett åklagarangrepp ifrån just Kalifornien och Los Angeles där operatören Stake och Kickstreaming och andra partners där Hacksaw och Evolution, alltså två svenska underleverantörer till kasinooperatörerna, finns med. Intressant, det här har redan påverkat kursen negativt i dagarna. Det här är ingen ny nyhet och det är väl rimligt att sajter plockas ner och påverkas. Men det ska bli intressant att se om det blir någon kurspåverkan i öppningen. Det följer vi upp om en minut. Ett ganska så snabbt vd-avhopp i livsmedelsjätten Nestlé också häromdagen. Laurent Frazier får gå på dagen igår efter en utredning av ett romantiskt förhållande med en direkt underordnad som han inte redovisat för bolagets styrelse. Ny vd heter Philip Navratil. Snabb rockad i choklad- och matvarujätten. Från matvarujätte och spel till sport. Den amerikanska riskkapitaljätten Apollo ska investera i idrott. Hur då? Kan tyckas anekdotiskt, men det här är en börsnoterad jättespelare inom kredit, alltså direktutlåning och riskkapital i USA. Nu öppnar man en 5 miljarders fond som ska investera bland annat i engelska fotbollsklubbar genom utlåning. Det går att tänka sig andra investeringsformer också. Även hästkapplöpning står på agendan enligt Financial Times som skriver om det här. Apropå intresset för sport så vill jag läsa kort ett utdrag från Dick's Sporting Goods vd som rapporterade häromdagen. De pratar om att de inte ser några tecken på inbromsning när det gäller det här konsumentsegmentet. Faktum är att leveranserna är väldigt stora, så kanske är det så att idrott än så länge står emot även om restauranger, och vi får se hur det går för flyg och resande som viker i takt med att konjunkturen är motig. Det börjar bli dags att titta till börsen nu.
Ja, Ja. vad kan man lägga märke till? Atrium Ljungberg bland annat lyfter ju 2% efter en höjd rekommendation av Handelsbanken. Ganska rolig rekommendation. Om vi börjar med Atrium så är det ju ett fastighetsbolag som är märkbart för alla som bor i Stockholm, för de bygger om hela Slussen med nya restauranger och kontor. Men det är också ett bolag som släpat efter även till exempel Fabege, andra Stockholms tunga konkurrenter. Nu tycker Handelsbanken att det är dags att köpa. Jag tycker att man har en spännande projektportfölj som kanske ligger vinsterna lite längre fram i tiden. Kanske ska man fortfarande vara orolig för vakanser och konjunktur. Men intressant läsning. Spännande att marknaden också ser med optimism på den här lite eftersatta fastighetsspelaren. Electrolux Professional var ner. Nu ser aktien ut att handlas runt nollan i linje med börsen. Tänk på att det är ju positivt för börsen. Den här typen av sparåtgärder brukar ju gillas av marknaden även om det samtidigt signalerar dåliga tider. Så att kanske svårt att läsa in någon tydlig riktning på den här typen av varsel. Jag såg inte hur Traton rörde sig heller. Men jag tror inte att det här är någon riktig kurstryckare i ändra riktningen. Upp 0,2%. Obefintligt. Evolution däremot straffas lite grann ner 0,7%. Kom ihåg att Evolution är billigt, men att du har den här typen av repetitionsrisker av regulatorisk natur som liksom ständigt biter bolaget. Ännu ett exempel på det idag. Ska vi gå vidare? Tycker jag verkligen. För vi har ju i och för sig en ganska så tunn agenda just idag, men inflationen från Europa får vi här under förmiddagen. Även tillverknings-PMI från USA och det är efter motsvarande siffra från flera länder igår. Det här makrotemat verkar vara genomgående hela veckan. Kanske inte så mycket drama när det gäller inflationen i eurozonen. Väntas ligga oförändrat på 2%, kärninflation 2,3%. Men inga större draman. Däremot så får vi faktiskt lite fransk budgetbalans som vi brukar strunta i men som kanske är extra spännande nu när Frankrike går igenom en budgetkris. Amerikansk PMI är förstås jätteintressant. Alla konjunktursignaler från USA. Vi får många den här veckan. Vi får ju flera jobbsiffror. Jolts, Challenger, veckosiffran. Allting kommer att vara betydelse för att prisa in den här septembersänkningen som nu ses som allt mer självklar. Den har gynnat guldet. Den kan tänkas fortsätta gynna börsen också. Ja. Och tillverknings-PMI kan vi väl notera väntas lyfta från 48 till 49, alltså ett lyft men ändå under tillväxtgränsen. Noterar också att dollarn fortsatt tappa mark, eller hur? Lägsta nivån på några veckor samtidigt som guldet fortsätter stärkas. Är det en del av samma pussel? En del av sänkningspusslet är det. Man kan också tänka sig att det är en del av turbulenspusslet. Donald Trump fortsätter angripa centralbankens oberoende. Han har ju också ifrågasatts av domstolar som inte gillar tullgenomförandet. Och han har själv twittrat om att det här kan skada USA. Om man inte får genomföra sina tullar kommer 15 000 miljarder dollar i planerade investeringar att gå om intet. Det kan göra USA till en tredje klassens nation, säger den dramaturgiskt högoktanige presidenten på Truth Social. Idag så är det ju också 100 dagar sedan botten i april, Gabriel. Vad ska man säga om det? Ja, men nämnda tulloro fick ju sin början i april på Liberation Day, 100 dagar sedan. 100 dagar utav uppgångar får vi säga, förstås inte varje dag, särskilt på slutet har det varit skakigt. Men det har ändå varit en väldigt, väldigt stark svit på börs- och riskmarknad överlag. Deutsche Bank körde fram en vad som har gått bäst i år-tabell, plikttroget varje månadsskifte. Jag noterar på de staplar vi ska få upp strax att vi ser banker, europeiska banker längst till vänster, alltså i topp. Guld, silver också tillgångar som har gått väldigt starkt i år. Och så heter vi spanska och italienska börser drivna av samma faktor, just bankerna. Så glada tider för guld, silver, stora banker. Samtidigt som vi har en hel del geopolitisk oro som fortsätter dominera nyhetsflödet. Ja, Ursula von der Leyens plan verkar ha GPS-störts av ryska aktörer igår. SCB har släppt en rapport om geopolitik idag där man tittar bland annat på sannolikheten. Den här grafen visar hur sannolikt bettingmarknaden ser, alltså oddsmarknaden ser på ett eldupphör i Ukraina. Något som vi hoppades på bara häromdagen i och med nya fredssamtal. Den sannolikheten sjunker nu drastiskt så vi får kanske vänta på fred och en återhämtning för byggaktier, sågade trävaror och andra sektorer som kan gynnas på ett eldupphör. Det får vi vänta på lite till tyvärr.
Tyvärr hinner vi inte mer den här gången, men än återstår ju Börslunch med gäster Katrin Danin på Söderberg & Partners samt Johan Larsson på Nordea. Tack för oss och tack för att ni tittat.